Alla som hade en aktie den 14 augusti har fått en eller flera uniträtter och de kan nu användas för att teckna 8 aktier för motsvarande 15 öre styck. Och gör man det så får man ju vederlagsfritt också en teckningsoption som ger möjlighet att teckna 2 stycken aktier i mars för, med 30% rabatt och ett tak på max 22,5 öre. Hur att teckna? Ja, det är egentligen enklare att göra än att förklara. Nästan alla använder en bank eller förvaltare och då är det en inloggning på sitt konto på deras hemsida och så finns det utförliga förklaringar. Följ instruktionerna. Jag tycker det är viktigare att passa på att berätta att 2 sätt att göra om man önskar teckna för mer. Det ena är ju om man inte har uniträtter så kan man köpa det på Spotlight några dagar till och på så sätt få uniträtter och garanterat kunna teckna. Det andra sättet är att anmäla ett intresse för att teckna men då få göra det i mån av plats. Det här kan göras via förvaltaren och lika lätt som att handla aktier. Det ni ska tänka på är att varje bank eller varje förvaltare de sätter sina egna deadlines. Så att håll koll på vad just din förvaltare har för tidsram så att du inte missar och låter uniträtterna bli värdelösa eller missar att teckna.